más allá de las disputas que hayan tenido por si la pelota es buena o es mala, se sigue disputando el partido. La pelota es buena o es mala. Se sigue disputando el partido con la pelota es buena o es mala. Se sigue disputando el partido. Iván, ¿cómo ir con él? Se sigue disputando el partido con total limpieza o franqueza. Känns du, Rebecka? Ja, dobre, dobre. Ja, det blir bra. 3 meter rör. Ja, ja, men det blir kanon. Ja, dobre, dobre. Ja, men jag är inne om 10 minuter. Ja, ha det bra. Gött, hej. Ja, dobre, dobre. Beckis, ja. Jag tänkte gå till jobbet nu. Okej, okay, ja. Välkomna till Laserdome. För att spela Laserdome behöver ni en väst och ett vapen. Ta på er västen och säkra den genom att knäppa spännarna i fram. Så här. Inte så där. Dra på sidorna. Kontrollera sedan västens identitet på vapendisplayen. Till exempel Blade eller Olympia. Kom igen nu Johan, nu vill jag att du kör järnet. Visa att du har övat sen sist. Ja, okej. Okay. Ja, det är... Hoppa upp bara, det är som att cykla. Jaha, blir det bra så här eller? Ja, kör på lite mer. Ja, okej. Okay. Ja, lite det, mer. Ja, ja. Mm. Där, bra. Bra, ja. Kom igen nu. Ja. Ja, det funkar där. Ja. Ja. Yes. Och så kör vi sista uppförsbacke. Kom igen! Kom igen! Sista! Och där är vi i mål! Oh.
Ja, fy fan vad gött. Åh, gud. Åh, det var bra. Bra jobbat, älskling. Oj. Hur gammal är Johan Forsberg? Han är 36 år.